Det är faktiskt sant. En kvinna ska gå 5 meter bakom mannen. Här är min FI-ledare. Så, det är du som är fjuren för de här. Jag ska plåga dig. Det är du som ska plåga mig. Jajamän. Vad är det här för något? Konstgräs. Inte riktigt gräs. Känn. Känn på det. Är inte det olagligt? Nej. Så det är lagligt i sport? Ja. Det är därför Zlatan spelar som han gör. Är en ring? Kickring. Vänta. Jag heter Sean. Vad heter du? Jag vet hur man hanterar med bollarna. Så nu får ni berätta. Är det här som kallas för förspel? Ja. Vilken övning är det som ger en mest rumpmuskler? Jag vet faktiskt inte. Det är mer styrketräning kanske. Okej, okay, men har du fått köll upp rumpa? Nej, inte så mycket. Inte så mycket. Nej. Men du kan knäcka en valnöt där mellan skinkorna. Vilket håll blir du tacklad helst ifrån? Är det framifrån eller bakifrån? Från sidan. En sån här. Så vilket år blev det lagligt för kvinnor att spela fotboll? Så vill du värma mig och göra mig varm nu? Ja, nu ska vi värma upp. Vanlig jogg. Sean tar täten. Så tjejer, kommer ni ofta hit? Herre Jesus, vad ska ni nu? Det här är kabaré, va? Stretch, min specialitet. Ner, här. Håll kraften! Grodan! Så, nu skakar vi av ändtarmen. Fan, det börjar lukta skit. Förlåt. Kom till tränaren. Olydiga kvinnor. Nu ska vi köra kvadraten. Karate? Ja, kvadrat. Rasist! Ni kvinnor njuter av det här, va? Jämställdhet, my ass. Nu jävlar. Du är så våldsam! Var är bollen? Prata med Matilda! Jag borde ha lagt dem i andra sidan. Det går bra, Sean. Ja, det går bra.